Tja, nu tänkte jag svara på några extra frågor som inte kom med i Ask Manfi i det avsnittet som precis har varit igår. Så ni som prenumererar på den här kanalen kommer ju få lite extra som ni säkert har förstått, som inte de andra får se. Så vi drar igång med lite frågor. Ett är: varför har du alltid samma t-shirt på dig? Alltså jag vet inte var du har fått det ifrån, för jag har inte alls alltid samma t-shirt på mig. Det är ganska ofta som jag har olika. Vi kan ju titta på det här. Hej. Hallå allihopa. Hallå, hallå. Hej. Hej allihopa. Hej allihopa. Tja allihopa. Tja. Hallå. Hallå allihopa. Hej. Hallå allihopa. Tja. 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 Nummer två. Heter du Manfred på riktigt? Nej, alltså. Det är mer ett smeknamn på mig. Jag heter ju inte Manfred, utan alla tror att jag heter det, men så är det ju inte. Liksom. Jag heter Stig Arvid Erlandsson och till och med mina kompisar kallar mig för Manfred, för att det har blivit liksom mitt smek slash artistnamn. Så alla kallar mig för det, så det är därför jag heter det också. Nej, jag heter faktiskt Manfred på riktigt. Det är inget smeknamn eller någonting sånt, utan jag heter Manfred. Det är mitt namn. Det sista jag kommer ta idag är: vill du ha ett förhållande nu? Nej, alltså jag känner inte för det. Det är mycket skönare att liksom bara vara, liksom, vad ska man säga, singel. Ja, så det tycker jag. Att nej, jag vill inte ha ett förhållande just. Så det var alla frågor jag tänkte ta upp i den här lilla korta, jättekorta, superduper jättekorta videon. Hej då, ha det gött.